Jag har åkt upp till Stockholm för att träffa Ulrika Myhr som är expert på DCD. Hon jobbar som fysioterapeut och jobbar bland annat med att träna barn med DCD. Eftersom jag själv har diagnosen tänkte jag att det skulle vara spännande och kul att få lära mig mer om den. Jag träffade en kille för länge sedan, han hade absolut DCD, men då hette det DAMP. Och DAMP, det är så här va. Och M-et i DAMP, det betyder motorik. Det andra var dysfunktion, avledbarhet. Det här var egentligen ADHD kan man säga. Ja. Men då träffade jag honom från mellanstadiet till högstadiet. Och till slut så sa jag, nej, nu kan vi ta bort det här M-et. Du vet. Och då tittade han på mig och så sa han så här, har jag DAPP? Jag sa, nej, jag har ADHD. Det var ganska roligt. Är det många som har diagnosen då? Känner du till det? Det är alldeles för få som får diagnosen. Och du vet, jag vet inte vad du själv tycker om diagnoser. Jag tänker så här att idag, jag ser ju ungdomar som är kanske 14-15 år som kommer till mig på grund av smärta eller någonting, jag vet inte vad. Och så ser jag, jag tror de har DCD. Och då kan jag fråga, hur är det på skolidrotten? Och det hatar de. Och ska vi göra en motorisk bedömning till exempel. Då är det många som vill det. De kanske har skurit sig, de har gjort, du vet, de inte mått bra, känt sig klumpiga, känt sig dåliga, de har blivit anklagade för att vara lata. Ja. Och så upptäcker vi då att de har motorik som en 3-4-åring, du vet. Och ibland kan jag tänka, oj, de kanske tycker jag är taskig som säger det här. Men många tycker att de är jättetacksamma. De får en förståelse och då kan vi ju börja jobba med saker om de vill. Och jag kan gå till skolan och säga att hon måste ha helt andra betygskriterier, kan inte hoppa bock, kan inte göra det. Ja. Så att för mig är det viktigt att ungdomar får självkännedom. För man tappar självkänslan om man inte vet vem man är och tror att man är dålig. Och det påverkar jättemycket. Man känner sig alltid lite sådär, även när man får en instruktion så kanske läraren vill hjälpa dig. Om de säger böj på knäna så når du till basketkorgen. Då kanske du ändå känner, åh, han tycker inte att jag är något bra. Medan en som har bra självkänsla, åh, vad bra, du vet ju hur jag gör. Det finns barn som inte kan cykla eller som inte vill cykla för de känner att det är för läskigt, det lutar och ja. Och då brukar jag börja med sparkcykel, du vet när man står och glider på en sparkcykel. Och då är föräldrarna så här, åh, han kommer inte att vilja åka sparkcykel, men då är de snälla med mig och provar i alla fall. Och då, vitsen med sparkcykeln, det är liksom att jag ska stå på sparkcykeln och kunna glida fram så här. Men många som har svårt, de ramlar ner hela tiden. De kan inte stå och glida på sparkcykeln. Då brukar jag ibland filma barnet så att de sen ska få se sig själv. Men sen, då vet jag, Sofia, rörelsesinnet, det är svårt att känna. Den här pelaren kallar jag det för. Men så vet jag att de är duktiga på att se. De är ofta, om man har svårt med rörelsesinnet, det går ner, jag känner inte så tydligt. Då kompenserar man med att bli duktig visuellt. Och då gör jag så här, för då tänker jag uppmärksamhet. Hur ska jag få barnet att uppmärksamma, för de vill inte, de tycker det är tråkigt och kan jag få göra någonting annat, du vet så här. Och då ska du få se vad jag brukar ta fram. Jo, jag tar fram den här bilden. Och så säger jag så här, vet du vad det där är? Var det lutande tornet i Ja, du Pisa? vet det. Och då, en del vet, en del vet inte. Och då brukar jag säga så här, vad tror du kommer hända med det där? Och då säger ju barnen att det kommer att ramla, du vet. Och så säger jag, ja, du vet, italienarna försöker få det att bli rakt och alltihopa sådär. Så att jag verkligen, men de blir uppmärksamma. För att de ser bilden, du vet, de är bra på att se. Och sen visar jag en annan bild.
brukar jag visa den här. Och så säger jag, vad tror du händer med den här då? Kommer den här att ramla? Nej, säger barnen. Och sen tar jag sparkcykeln. Och du vet, då har du liksom en pinne som går ner. Mm. Och så har du liksom den här som du håller i. Och så säger jag så här, nu den här pinnen som går ner, nu får den inte vara lutande tornet i Pisa. Direkt så lär sig barnet att stå och glida. Wow! Och så blir det så att föräldrarna blir helt chockade. Och så vill barnet fortsätta åka sparkcykel. Mm. Och då säger de så här, men nu när jag förstår vad målet är, då är det ju mycket lättare. För det är ungefär som du vet, vi pratar om barn som halkar på isfläcken hela tiden. De ramlar hela tiden. Det är ingen som har talat om att målet är att hålla stången helt rakt. Det som jag har blivit väldigt förvånad över själv, det är det här med muskelsinnet och muskeltonus. Jag tänkte så här, muskeltonus, alltså hur, om man är lite lågt. Mm. Det kommer från hjärnan, det kan inte jag förändra. Men nu har jag märkt, jag har jobbat så länge och träffat så många, att om jag lär något hur de ska ta i, säg att de sitter i en benpress, som en styrketräningsapparat. Ja. Och om jag ska hoppa på ett ben, då tar jag nästan min vikt på benet. Alltså om jag väger 50 kilo kanske jag tar 40 kilo i hoppet. Och då ska jag klara ungefär 40 kilo i benpressen. Och då är det många som klarar 20 kilo. För då vet inte hur man tar i. Om jag säger så här, hoppa. Då blir det lite mesigt sådär. Hoppa. Ja. Men då vet jag så här, pusselbiten styrka fattas. I benpressen, där blir det väldigt tydligt när jag lyckas. Och då får de jobba i benpressen, då blir det helt plötsligt 30 kilo. Wow. Och sen blir det helt plötsligt 40 kilo. Och då lär man sig hur man tar i. Och då kan man lätt hoppa på ett ben. Och då så blir man inte låg muskelspänning. Då försvinner det. Wow, vad häftigt. Jag kan inte säga att säkert att det är så för alla hela tiden. Men när jag skulle träffa lite skolsköterskor och titta på barn som jag hade träffat under många år. Så jag, men gud, hon har ju blivit bra, han har ju blivit bra, hon har blivit bra. Så jag tänker lite som bokstäver, ord och meningar, Sofia. Bokstäverna, det är styrkan. Det är att förstå hur jag tar i. Det är att reagera snabbt när jag ska fånga bollen. Orden, det är att gå balansgång eller hoppa eller kasta och dribbla en boll. Meningarna, det är att leka med andra. Det blir många ord. Mm. Och ifall jag har problem med de här orden, gå och springa, gå i trappa, då måste jag förstå vilka bokstäver fattas. Ja. Mm. Förstår du? Ja, jo. För annars kan jag inte bara säga hoppa, hoppa, hoppa. Nej, men du är för svag. Du måste ju bli starkare. Ja, verkligen. Och då måste du förstå när du tar i. Säg att du kastar lite mesigt, du vet så här. Då brukar jag med barn nu göra, då vet jag att de kan se. Då kanske jag tar ett hopprep och säger, nu ska du kasta över hopprepet. Då tar de ju mer, för då ser de. Ja, så man kan alltså bli av med diagnosen. Det kan man. Såklart man kan.